I slutet på 60-talet brottades Oldsmobile med stora imageproblem. Folk trodde att bilen var någonting för gamla människor. Därför satsade man hårt på muskelbilar och på Can-Am Racing. De här insugen göts upp i 5 exemplar bara och satt på rundbanebilarna. Nu ska vi titta på några Oldsmobiles muskelbilar som finns i Sverige. Häng med! Hej, jag heter Stefan Westberg och ägare till en Oldsmobile 442 från 1969. 4 växlar, 4 växlar manuellt, 4-portsförgasare och dubbelt avgassystem. Och det var ju Oldsmobiles svar på Pontiac GTO som kom 1964. Johan Holgersson heter jag, kommer i den fina skärgårdskommunen Åkersberga. Va? Det som är original på den som är kvar, det är bara karossen. Resten är ombyggt med LS1 460 från en Pontiac Trans Am VS6. Den är väldigt trevlig att köra. Det är den bästa bilen jag har haft. Jag har haft över 20 bilar och det här är väl det bästa att åka med överhuvudtaget. Det är bara att starta och åka till Tyskland. Det drar runt strax över liten, 1,1 ungefär cirka. När jag gick i skolan på högstadiet hade vi en tjej i klassen som hette Annette. Hon har ägt Sveriges finaste G6. Men hon har också huvudet på skaft. Hon är ansvarig mot dataintrång på en svensk myndighet. Hon dubblerar som mormor på helgerna. Men hon kan också kicka loss när det behövs. Hon sålde bjucken för att köpa ett hus. Annette Pettersson heter jag och har som sagt en Oldshurst 1969 som håller på att bli så sakteliga klar. Köpte den 1985 var det faktiskt, i mars, för 35 000 kronor. Vi fick faktiskt, jag och pappa, när vi kom och hämtade en 500 rabatt för att vi skulle få till soppa hem. Nej, och sen så hade jag den ett par år. Så bad jag pappa om han kunde lösa ut mig. För jag ville ha en BMW 3.0 istället om jag kunde köra med. Nej, så gjorde pappa det. Så jag fick 17 000 i handen och så. Och jag köpte en BMW 3.0 nere i Malmö. Och sen har pappa haft en stående. Han har rivit ner hela bilen. Och sen renoverar han motorn hos Niklasson. Så den var blueprintad. Och vad det hette, allt och nya kolvar och allt vad det var, lager och... Och sen så frågade jag pappa om jag kunde få köpa tillbaka den. Och då skulle jag fylla precis 50 år. Och då sa pappa så här, men Annette, vet du får den i födelsedagspresent, i 50-årspresent. Så då fick jag den. Och sen har jag som sagt lämnat den till diverse olika för att lacka och få motorn att funka och sätta ihop den. Och... Så att den är på väg att bli färdig nu. Det är den officiella versionen. Sent på kvällarna klär denna mormor om. Time to be powerful.
Ja, jag heter Claes Pira och det här var min drömbil kan man säga. En Hörstols, den blev till för att kringgå regeln om max 400 kubiktum i inte mediate-modellerna. Och då gjorde man officiellt så att man skeppade iväg bilarna till Hurst och där försåg de en 455. Där fick de ju även de här guldstripesarna, fick skåpet, fick vingen, fick backspeglarna, fick guldränder på nackstöderna och lite sådana där Hurst-specifika prylar.